En smoothie bowl, mitt morgonkaffe och så ska vi se X on the beach. Wicked or weakness, you gotta see this. God morgon! Tyst! Håll igen! Nej! Sluta nu! God morgon och välkomna till dagens härliga vlogg. En måndag morgon med grått väder. Klockan är 9:30. Jag sitter här och smuttar på mitt kaffe och äter min smoothie bowl. Nu ska vi kolla X on the beach och starta dagen. Men sluta! Herregud, man har paranoida hundar. Det här är, nu har det gått någon timme eller två, jag vet inte. Jag sitter här med lite sminkgrejer för jag bröt om min tumme mitt i allt kaos. Men jag har ringit ner till bilen för jag ska försöka sälja den eller skrota den. Och så har jag liksom tagit ut alla mina privata saker i bilen och försökt hitta registreringsbeviset för eventuell säljning. Och jag ringt Trafikverket och det har varit... Men nu ska jag i alla fall sitta ner, ha hällt upp en till kopp kaffe, laga min stackars tumme, få kolla klart på X on the beach och okej, let's. Oh my god, panik. Okej, min städerska kom precis när jag satt i pyjamas och bara höll på att fixa. Jag trodde hon skulle komma 14:30, vilket hon ska komma, men hon var tidig. Hon frågade om det är okej, om hon kom in nu. Så jag bara, absolut. Så jag snabbt klädde på mig, tog med mig hundarna, packade in saker som ska slängas. Så nu ska vi åka på massa ärenden. Så let's go! Okej, update. Alltså det är så mycket som har hänt nu som inte jag kunde filma. Men mitt i allt när jag var på väg att åka så ringde en kille från Spocky som ville köpa min bil. Så jag var tvungen att vända och nu har jag sålt min Volvo. Okej, pinsamt, det kommer människor. Strunt samma, Volvon är såld och ja. Men nu är jag inne på Clas Ohlson och ska handla något. Stelt att filma. Så, nu glömde jag ju filma, men jag köpte lite så här batteridrivna ljus och ett anteckningsblock. Hey. Alltså, oh my god, jag är helt förstörd. Alltså, jag tycker så synd om mig själv just nu. Jag har inte kunnat filma för att det har varit hundar, det har varit saker att bära, det har varit stress här inne, mobilen som plingar hela tiden och jag hade typ 5%. Och det var så här, jag glömde, alltså nej, fick aldrig tid och chans att filma. Jag har varit och storhandlat mat. Jag har varit och handlat såna här papper så att jag kan typ fixa olika motiv till mina tavlor. Och sen så har jag köpt, jag kan visa lite. Det får bli en liten hål. Väldigt tråkigt ljus. Strunt samma. Okej, jag höjde ljusstyrkan lite. Så, jag var inne på Clas Ohlson och då köpte jag en notebook. Sån här, så att jag kan föra anteckningar och hålla koll på viktiga saker. Så det känns kanon. Och sen köpte jag, jag tänkte köpa vanliga ljus. Men så köpte jag faktiskt såna här batteristyrna som jag kan hänga på, hänga där. Oj. Som jag hänger på dem. Det kan vara lite jobbigt att det kan vara jobbigt att alltid hålla på och gå upp dit och försöka tända. Så därför köpte jag två sådana där. Så det var det som Clas Ohlson. Då köpte jag ju de här då på bokhandeln. Sen är det mat. Så ni kan få en liten mathal. Då börjar vi med första kassen. Havre, mandelmjölk, havredryck, soja. Ställer vi där. Och 2 kilo morötter. Jag vet att jag älskar morötter. Keso, gröna äpplen. Köpte jag 2 paket kikärtor. Köpte jag chai-te, spenat, champinjoner, växtbaserat smör, tomater, cashewnötter, basilika, färdigkokta rödbetor, pizzakit, mandelmjölk igen, ost, röda äpplen, kefir och fil, nötfärs, granola, dadlar i kakao och
pumpa stjärnor. Avokado. Tagliatelle. Kakao. Fryst bowl. Havre mandeldryck. Fryst thai-box. En till fryst thai-box. Frysta hallon. Dumplings, mango, kanel. Falafel. Och kyckling. Och sen, till sist köpte jag en pumpa, för jag tänker spela in en såhär carving pumpkin video. Så att håll utkik för en pumpa video. Ja, jag ska lägga in alla torrvaror nu också och ta undan allting och andas. Jag är så fruktansvärt stressad. Okej, det var min lilla haul. Okej, jag ska göra lunch nu för klockan är... Klockan är 2, så jag ska göra lunch nu och sen ska jag sitta och läsa igenom föreläsningar som jag hade idag. Jag tänker att jag äter tacosrester från igår, för då åt vi tacos. Så, mums, mums blir som en tacosallad typ. Ja, kanon. Okej, innan jag kan fokusera på att planera och läsa och plugga så känner jag att jag behöver kaffe och kolla på senaste avsnittet av Keeping Up with the Kardashians. Mitt fucking favorit, min favoritserie. Så jävla bra, älskar den familjen. Men lite kaffe efter det, lite lunch, ja, ja. Alltså, jag la precis upp en sminkvideo. Och alltså, hur dålig är jag? Alltså, ja, det ser ut som att det är en 5-åring som kladdar på smink. Och man bara kanske investerar i en riktig läpppenna. Kanske liksom inte bara tro att du är en YouTube makeup artist. Alltså, nej fy fan, vill ni cringea? Och sen när jag försöker vara snygg och måla på lite smink, så gå in och titta på videon. Ja. Måste plugga faktiskt nu. Nej. Jag behöver planera lite nu. Jag känner mig extremt stressad för skolan. Så jag ska använda min nya notebook. Och skriva ner lite saker som jag behöver ha koll på. Ja. To do list. Nu skriver jag en to do list. Okej, hej allesammans. Jag ska faktiskt måla. Ni ser att det är en tavla där. Där. Den ritade jag häromdagen, men jag är så fruktansvärt onöjd. Så att eftersom jag köpte nytt papper idag ska jag rita om. Förhoppningsvis blir den bättre så jag kan få en snyggare tavla. Så det ska jag göra nu. Så vi sätter igång. Nu har jag målat klart och medan det torkar så ska jag gå en promenad med Le Doggies. Tja! Men eftersom det är kolsvart ute, som ni ser, så tänker jag att det är ingen idé att ta med er för ni kommer inte se någonting. Så att vi ses efter en liten promenad. Ni får ett mat! Ja. Okej, tillbaka från promenaden. Jag ska sätta mig och börja redigera lite på videon och se hur långt jag har kommit. Och... Åh, gud. Denna dag. Resultatet, by the way. Snart ska den upp.
Ska bara låta den torka lite. Så blev det. Jag tycker inte alla tre passar ihop. Så jag får se om jag ska byta bort den. Eller om jag ska byta bort den. Ja, jag vet inte. Men så här blev det i alla fall. Vad tycker ni? Hiss eller diss? Mm. Så, Bessa hade gjort lite pasta pesto. Så att jag äter det till middag nu. Och så ska jag bara andas ut och ta en lugn kväll. För jag känner att mitt huvud har varit i tusen tankar och uppe i varv idag. Men så att jag avrundar vloggen med lite middag. Så ses vi i nästa video. Och så ska jag äta lite pasta pesto. Glöm inte att prenumerera. I love you.